Hjärtligt välkommen hit till Akademiska bokhandeln och boknatten och träffpunkten Yrsa Stenius. Ah, förlåt, du ska prata i den. Tack, sa du. Du sa tack. Ja, bra. Vänta, mina papper. Här. Orden i min makt heter alltså din senaste bok, och det är en ganska personlig bok. Den går läsaren under huden, för den ger ett uttryck av märkbar sårbarhet och mänskliga tillkortakommanden. Och din historia berörde mig mycket för att du är modig nog att visa din rädsla, och ändå tålmodigt håller du fast vid din intellektuella integritet. Det ska vi tala om också senare idag. Som du själv skriver, sårbarhet och pansar är ofta två sidor av samma mänskliga utrustning. Det var snyggt sagt. Yrsa, det var snyggt sagt. Du skriver jättebra. Varför skrev du den här boken? Det var egentligen... Nu ska vi se. Berätta. Ja, no, okej. Okay. Alltså jag hade ett behov egentligen av att sammanfatta. Jag hade ju varit skribent, i journalist och författare. Har jag varit 40 år, journalist i 50 år. Och efter det att jag hade en 4-årig period som ämbetsman och allmänhetens pressombudsman, så längtade jag oerhört tillbaka till skrivande och hade ett behov av att sammanfatta mitt skrivande liv, om man säger så. Jag började skriva när jag var bara 21 år gammal, fick jag min första, så att säga, mitt första forum i studentbladet, och det var 60-tal, och det var en helt annan samhällsatmosfär än vi har idag. Och jag kände att på sätt och vis så är mitt skrivande liv en ganska omfattande bit nutidshistoria, både i Finland och Sverige. När vi började i 60-talet hade vi studentradikalismen, vi hade ett ganska jämlikhetsorienterad samhällsatmosfär, egalitära ideal dominera, och som sagt, vi hade ju också de här ganska extrema vänsterrörelserna. Och idag, 50 år senare, så är ju världen helt annorlunda ut, och jag har varit med och kommenterat allt det här. Och på sätt och vis blev det liksom en sammanfattning av allt det jag har arbetat med och som har varit viktigt, både personligt, emotionellt, liksom i livsloppet, men också ett slags intellektuellt bokslut. Och det är kanske inte så dumt att göra sånt vid 71 års ålder. Känner du att det var också en slags upprättelse? Jag hade behov av upprättelse, framförallt efter den otroligt stormiga tiden som allmänhetens pressombudsman, då jag verkligen fick lära mig hur grymma journalister kan vara. Nog för att jag visste det förut, men nu fick jag liksom känna på det själv. Den här bokens första arbetsnamn, innan jag ens hade skrivit första sidorna, var "Journalister är ett jävla pack". Men det var någon som övertalade mig att kanske överge den rubriken i god tid. Så att nog hade jag ju behov, alltså, men jag skulle säga att inte har jag känt mig så förnedrad att jag behöver särskilt mycket upprättelse. Jag har också blivit oerhört respektfullt behandlad och välbehandlad i Sverige. Och jag har också fått göra den karriär jag har gjort, så jag har ingenting att klaga på. Men det var egentligen så att jag hade ganska mycket behov att redogöra för vissa centrala händelser som jag har följt väldigt noga, och redogöra för hur det verkligen var. I motsats till hur det har beskrivits. Ja, precis. Du ville förklara saker ur din synvinkel. Bokens kanske huvudteman är ju just kanske rättvisa. Yttrandefrihet berörs ganska starkt där, och sen då journalistikens roll i samhället och pressetiken. Och i egenskap av allmänhetens pressombudsman i Sverige så har du fått ta ställning till vad som är olämpligt att publiceras. Och det svenska pressetiska systemet skiljer sig ju en hel del från det finska. Kan du i korthet berätta på vilket sätt?
Jag ska försöka så kort det går. Det är kanske värt att notera att det svenska presidentiska systemet fyller 100 år i år. Det är det äldsta i världen. Sverige var först med att skapa, så att säga, en sån här etisk sanering av pressen som pressen själv frivilligt gick med på. Bakgrunden var den att man hade en oerhört hård personjournalistik vid sekelskiftet 1800-tal, 1900-tal. Tänk bara på Strindberg. Och journalisterna, eller de publicisterna, de som fattar beslut inom tidningarna, de börjar ju upptäcka att småningom kommer tryckfrihetslagarna att skärpas om vi inte skärpar oss på frivillig väg. Och då inrättades pressens opinionsnämnd som alltså bestod av höga jurister och publicister. Och syftet var alltså att skapa etiska regler och också ett organ som övervakade etiska reglerna. Och Sverige var länge ensam på banan, men nu har ju nog faktiskt hela Europa och också stora delar av USA någon form av frivillig etisk sanering eller etisk övervakning. I Finland har vi Julkisen Sannan Neuvosto, som är förhållandevis färsk jämfört med Sverige. Det som skiljer systemen är att Sverige, som jag då tycker har ett oerhört genialt system, det är en tvåstegsraket. Och det man har för det första allmänhetens pressombudsman, och det var det ämbete jag bekledde från 2007 till 2011. Och det är då ett kansli och man har medarbetare, jurister och andra. Men PO är den som får ta emot alla klander. I Sverige är det så att bara den människa som själv har blivit illa åtgången i pressen får anmäla. I Finland får vem som helst anmäla. I Finland finns ingen allmänhetens pressombudsman, utan allt går direkt till pressens opinionsnämnd, vars ordförande har stora befogenheter. Men i Sverige så är det alltså PO som tar emot allting och gör en bedömning. Är det här någonting som kan vara ett brott mot god publicistisk sed, eller är det någonting som avgjort inte ett brott mot god publicistisk sed? I det senare fallet, när det inte är, då skickas bara anmälan tillbaka till anmälan med ett avslag. Då har anmälaren möjlighet att överklaga till pressens opinionsnämnd, som kan fatta ett annat beslut. Om PO finner att det här är ett brott mot god publicistisk sed, då skickar hon, jag är den enda hon hittills, så det är för det mesta han, till pressens opinionsnämnd, som endera kan förena sig med PO:s bedömning eller kan avslå. Och det är ungefär det som är skillnaden. Så att i Sverige får varje tidning och varje anmälare sin sak prövad två gånger om de vill. Yttrandefrihet är viktigt för dig, men du säger att du är ingen yttrandefrihetsfundamentalist. Det är ett stort och långt ord, men det är du inte. Vad betyder yttrandefrihet för dig? Ja, yttrandefrihet är ju grunden för demokratin. Alltså att alla har rätt till all tänkbar information, att det finns fria medier av olika slag och också att alla har rätt att yttra sig och att lagarna ska vara utomordentligt tillåtande. Man får säga förgripliga saker, man får förolämpa folk, yttrandefriheten är så att säga den kunskaps- och åsiktsbas, eller det yttrandefriheten skapar den kunskaps- och åsiktsbas som gör det möjligt för människor att fatta rationella beslut i politiska val och också rationella beslut när det gäller deras eget liv. Så att för mig är yttrandefriheten, demokrati är inte möjlig utan yttrandefrihet. För människor som inte är informerade om sina villkor kan inte fatta rationella beslut. Men när du tar fram det här begreppet yttrandefrihetsfundamentalist så har jag tagit avstånd från det. Jag tycker inte att man i yttrandefrihetens namn får göra vad som helst. Absolut inte. Man måste ha ansvar för vad man publicerar. Och speciellt det skrivna ordet väger ju en hel del mer än det man säger hem, som du skriver också i boken, hemma vid köksbordet.
Precis. Och det tror jag att folk kanske har glömt nu i och med sociala medierna. Absolut. Utan att, vad ska vi säga, den här väldigt, väldigt liberala yttrandefrihetslagstiftningen står inför väldiga utmaningar, särskilt den i Sverige som väl är liberalast i världen. Därför att nu har ju alla människor i teorin åtminstone access till offentligheten via sociala medier, via bloggar. Och det är inte alla människor som besinnar att ord som offentliggörs, åsikter, omdömen, förolämpningar, hån som sprids över världen, att de skadar människor oerhört. Det har publicisterna vetat i över 100 år, och det är därför man har haft ansvariga utgivare. Tidningarna och även radio och tv har haft så att säga ganska långa produktionstider, vilket gör att ansvariga utgivare kan bedöma att är det här möjligt att publicera eller är det för grovt, är det ett brott mot människors integritet, är det förtal eller är det brott mot god publicistisk sed. Detta är inte längre möjligt därför att alla människor, de flesta människor är hyggliga, de flesta människor använder hela det nya, ska vi säga, elektroniska mediala landskapet med både omdöme och saklighet. Men det finns naturligtvis tillräckligt många som inte fungerar på det sättet. Och till exempel i Sverige står vi nu inför möjligen en mycket stort ingrepp i yttrandefrihetslagstiftningen. Sverige har förut haft ett system som har inneburit att man inte reglerat den personliga integriteten i lag. Alltså man har inte kunnat åtala en människa för att den har kränkt någon annans personliga integritet. Och man har haft det av den anledningen att Sverige som alltid har hyllat verkligen demokratin, man har befarat att de här integritetsparagraferna blir för löskokta och att de används av makthavare för att medierna inte ska kunna granska dem. Så de säger att till exempel om man skriver att statsministern har varit full på en fest, så skulle man till exempel i Finland skulle statsministern kunna säga att det är kränkning av hans personliga integritet och han skulle kunna gå till domstol. Mm. Det kan man inte göra i Sverige. Däremot så finns ju förtal. Och sen så hela den personliga integriteten har skötts via PO och pressens opinionsnämnd. Nu så kommer man att bli tvungen förmodligen att ändra på lagarna. Just därför att de människor som är privatpersoner och inte vet någonting om publiceringar och ansvar, de skriver vad som helst och till sist måste man kunna föra det till domstol. Mm. Du har i egenskap av en synlig opinionsbildare kunnat följa med både Finland och Sverige och sett både skillnader och likheter, och de tar du också upp här i boken. Och jag tyckte det var intressant det här hur du anser att du har en teori om att skillnaderna i Sverige och Finland och i deras mentalitet och kanske just i större krishanteringar, att det har sin grund i ländernas språkliga själ på något sätt. Kan du förklara? Det är ett spår som jag följer. Jag har nog många andra teorier också, bland annat att länderna har så oerhört olika historia och så oerhört olika vana vid att hantera kriser. Men sen finns det någonting som är väldigt anmärkningsvärt i Sverige, att man är otroligt oförsiktig med orden i offentligheten. Det finns en tendens att alltid använda överord. Förut så sa man att någonting liksom var fantastiskt bra och sen är det kanonbra och sen är det liksom kanonbra och så här. Det är total inflation på orden. Och det kan nog också, speciellt i krissituationer när det är mycket publicitet kring någonting som är väldigt svårt och som är väldigt upprörande. Som om man inte håller igen på uttrycken, utan man hela tiden liksom hissar upp valören på orden, så skapar man liksom en emotionell upphetsning som sen kan vara ganska svår att kontrollera. Och jag har haft som exempel här när jag beskriver hur svenskarna hanterar Estonia-katastrofen fullkomligt åt skogen.
det fortfarande har det ju inbördeskrig om Estonia. Samma sak gällde tsunamin. Och det har många olika skäl det här. Men ett skäl är att man inte är försiktig med orden. För den ena invektiven ger det andra invektiven. Och till sist är liksom konfliktnivån oerhört hög och lätt antändlig. Och Finland är ju, har varit åtminstone, nu börjar Finland också. Och finskan är ju ett lakoniskt språk. Ja, det är det. Ett mycket bra språk. Och om man överdriver inte, finskan underdriver ju istället. Alltså, det finns ju den här fantastiska slutet på Okänd soldat när Finland ligger alldeles krossat framför Sovjetunionens fötter och då säger den här menige Vanhala säger lite fnittrande att de socialistiska rådsrepublikernas förbund vann. Men lilla sega Finland kom in som god tvåa. Det är mycket finskt. Och det, så där, i Sverige skulle ju liksom bara ha... de skulle förmodligen ha hittat någon syndabock. Det var fel på generalerna eller någonting sånt. Så det är en väldigt, det är en väldig skillnad. De här kulturella eller mentalitetsskillnaderna beskriver du också bra. Alltså jag bara måste lyfta upp det här att, och berätta till er att Olof Palme har alltså ringt till Yrsa och sagt hej, det här är statsminister Olof Palme. Han ringde en lördag morgon. Yrsa svarar och tror förstås att det är någon kollega som skojar. Så hon säger kyss fitta och slår luren på. Och till saken hör att det är alltså författaren P.O. Enquist som har upplyst dig om att adjektivet fittig är ingenting man använder i Sverige utan man säger andra ord. Taskig. Åh, vad du är taskig. Ja, men alltså hur kändes det att säga så fult åt Olof Palme? Jag blev paralyserad av förtvivlan. Det var så här alltså att det var en tidig lördag morgon och jag hade en sån där kobra stående vid sängen för att det hände ju att de ringde på natten att man behövde åka in. Och så lyfter jag luren och så hör jag en röst som säger god morgon, detta är Olof Palme. Och de brukar ju, det där var en sån där skoj som folk höll på med. Och reta en med det där. Så jag sa bara, jag sa tjus fitta. Och så drar jag på luren, pang, sa det. Och så efter, och det var, jag visste ju att det var grovt. Och så gick det 30 sekunder. Så ringde det på nytt. Och när jag då lyfte luren och hörde hans röst så hörde jag att det var han. Men han blev ju så fnittrig av det där så att det, han glömde. Han var rysligt arg när han ringde första samtalet. Men sen var han inte särskilt arg mera. Och han avslutade sin samtal med så där i ganska vänlig ton men så sa han och nu ska jag aldrig mera ringa dig. Och han ringde dig aldrig. Och det gjorde han inte, han dog sen ganska snart. Ja, precis. Det är också kring hans mord så behandlas en hel del här i boken. Jag rekommenderar verkligen den här boken om man vill få en överblick och en tillbakablick via en toppjournalists linser. Att följa med de stora händelserna i våra länder, både Sverige och Finland. Jag tror att vår tid håller på att ta slut här, men Yrsa Stenius, jag tackar jättemycket för den här diskussionen. Tack, och du får signera där borta vid den där blåa, vita pelaren. Jag blev färgblind här. Tack ska du ha. Tack.